Har ni någonsin undrat hur man får fuskpengar i Farming Simulator 19? Det enda du behöver göra det är att gå in på mods, klicka på mellanslag, skriver money tool. Skriver lite fel där va? Tool. Så kommer det säkert upp där. Så, där har du det. Laddar du ner det, det är helt gratis. Är det, det är ingenting som kostar. Sen när du efter laddar ner det, klickar du tillbaka, gå in på någon random värld, så start, väntar vi lite bara. Och sen nu, när du kommer in på din värld, så kan du bara klicka eller hålla inne på kontroll och allt och spamklicka på nollan. Där har du svaret på hur man får fuskpengar i Farming Simulator 19.